Jolpe dø! Jolpe dø! Jolpe dø, stopp! Oh my fucking god. Gör dem. Kasse måste ju veta det upp också. Han reser någon, han reser någon, han reser någon. Ja, nice. Fixa upp HP. Du såg honom, han är där bakom, han var där bakom bilen. Antingen han eller så är någon downad. Snyggt. Merp, sista teamet är där också. Kasse håller på att fighta sista teamet. Recharge a shield, Merp. Ni kan retirera och försöka heala mig och låta de andra två sista, vad heter det, dudesen fightas. Eller så dödar ni dem. Snyggt! Det är ett team kvar! Oh, Kasse gjorde mistake number one! Varp, det är du mot tre nu. De var utspridda överallt där. Det är en till! Han healar dem. Snyggt! Ja!